compromise with every breath, I promise you. My heart belongs to only you. Heavenly music plays in my mind when I see you in white walking down the aisle, and I can't wait to... L'amour, c'est dans les détails. Mungu ndo mtaalamu wa kumechisha, ndo maana kamua kunipa wewe, ona tulivyometisha. Mungu fundi dongo kalifinyanga, mzuri hauna mabebe. Paceli ku bwa Aime turi hano kugira ngo och Aime. Tube mu kanyamuneza. Vi ska glädja oss tillsammans. Paceli na Aime mwiyumva gute? Paceli och Aime, hur känner ni? Lagom. Hur känns det? Ego. Mugabo hari abantu babiri hirya ya Aime na Paceli. Men det finns två människor på sidan om Aime och Paceli. Bo babitanguye kera agastress bakamazemwe imisi. De har stressat för ett tag nu. Nagira numva uburuhuke bafise uyu munsi ngene bumeze. Nu vill jag veta hur de mår. None Sonia na Nadine. Sonia och Nadine. Ndabasabe mu byaguruke mu cyubahiro cyanyu. Stå upp. Muze hano imbere muduskirize akajambo mufise ku mutima ingene mwiyumva. Varmt välkomna fram och berätta hur ni känner er idag. Nshimira Imana yadushikanye aha hantu uyu munsi. Men framför allt vill jag tacka Gud som har hjälpt oss hit idag. Uyu munsi ntiwari woroshe kuwutegura. Det var inte lätt att förbereda dagen. Nshimira umuntu wese yageze hano. Jag vill tacka var och en som är närvarande. Abatugumirije ibanga. De som har hållit det i hemlighet. N'abahaswe kuri mena. Och de som var så nära att berätta om allt. Ndagushimire cyane mutware wanje. Jag vill tacka dig min kära make. Ko wanyihanganiye kubera ko anniversaire yawe yabaye iya 2 semaines. För att du har varit tålmodig, för egentligen du fyllde år för 2 veckor sedan. Twari twahamagaye n'abantu kugira baze muhira. Vi hade bjudit till och med människor hem. Mugabo ndabimubwira kuko twari twimvire ko tugira akantu muhira. Eftersom vi hade planerat att fira hemma. Acarambaza ati Tracy na familj bazoba bahari. Sedan frågade han Tracy och familj kommer de att vara på plats? Ndamubwira nti oya nukuri ntivyakunze ko baza. Så nej, det var inte möjligt att de skulle komma.
urambaza uti mama Bettina azoba hari? Och du ställde frågan, mamma Bettina, kommer hon att vara närvarande? Akubwira nti nukuri nawe nyene ntivyakunze ko aza. Och så nej, det var inte möjligt att hon skulle kunna komma. Ntivyari vyoroshe namba kuko twaciye tuwusivye uyu munsi kuko yarambwiye ati nta munsi mukuru hari abo bantu badahari. Det var inte lätt då vi cancellerade allting och eftersom han sa vi kan inte fira om de är inte närvarande. Nshima Imana kubw'abavyeyi bakuvyaye. Jag tackar Gud för dina föräldrar. Kubera ko bampaye kado nziza kurusha izindi zose. För att de har gett mig den bästa presenten. Uyu munsi Eme n'umunsi mwiza kuko wagize imyaka 50. Idag Emme, det är ju en vacker dag för du fyller 50. Mugabo nshaka ko dufeta 25 ans z'ubugenzi dufitaniye n'umuryango wa Nziza. Men jag vill fira också 25 år av vänskap med Nzizas familj. Naratubereye abagenzi b'ukuri. Ni har varit riktiga vänner. Mwaratubereye abagenzi batigungira ko bakunda abantu mukadukundisha abantu banyu. Ni har varit fina vänner som älskar människor och ni hjälpte oss att älska dem ni älskar. Harabaje ngaho uyu munsi Paceli ya du présence. Det är vissa som är närvarande här idag som vi fick veta på grund av Paceli. Twakoze voyage hamwe muri août. Vi reste tillsammans i augusti. Armel na Christelle bantumye ngo ndakubwire ko baje ku bwacu. Armel och Christelle, de sa att de har kommit på grund av oss. No me blague à part, Paceli ntimwigungira ko abantu muri abantu babantu kandi mukundisha abandi abantu banyu. Så det vill säga Paceli, det vill säga Paceli att det är inte på skoj. Ni älskar människor och ni vill att de ni älskar ska vara älskade av andra. Kugira ngo urugo rube gwiza kandi rugendegwe nuko bufise umudamu abipermeta. För att en familj ska vara en fin familj som välkomnar gäster, det är ju mycket på grund av en fru som är så välkomnande. Nadine twarafashanije ivyo twakoze uyu munsi. Jag och Nadine, vi hjälptes åt för att förbereda det vi har gjort idag. Kandi turishimiye umuntu wese ari ngaha kuko ntawe twakontakse ngo ntazi. För att vi är jätteglada över var och en som är här, för att alla vi kontaktade, de är här. Eme nshaka gusubira kugushimira. Emme, vi tackar dig en gång till. Kubera ko nubwo abavyeyi bawe batari ngaha. För att även om dina föräldrar är inte här. Hariho umuvyeyi yakuretse. Det finns en förälder som har tagit hand om dig. Kandi yadutumye ngo tukubwire ko agukunda. Och som skickade en hälsning om att hen älskar dig. Hari umuvyeyi yagushoboje gushika ngaha. Det finns en förälder som hjälpte dig hit. Numva nshaka kumushimira mu kibanza c'abavyeyi ba Eme. Jag vill tacka förälder. Mama Martine yarakurungitse i Buraya atararungika abana biwe. Mamma Martin skickade dig i Europa innan hon skickade sina egna barn. Nico gituma nshaka gusaba Isaac Så det är därför jag vill be Isaac att hämta presenten är du snäll. Rusha kuzana kado. Och ge det till mamma Martine. Här. Morgon. Och hon direkt med Emme, tillåt mig. sinari nzi ko nari kuronka umuntu ankunda nkuko nkunda. Jag visste inte att jag skulle hitta någon som älskar mig så som du gör.
ariko wowe wambereye nk'igitangaza campaye akaryo ko kubona ko urukundo ari rwiza mu maboko y'Imana. Men du var som ett mirakel som bevisade mig att kärleken är så fin i Guds händer. Kuko inyuma y'ivyo vyose twaciyemo, För efter allt vi har upplevt, nzi ko hari ikintu kimwe ari c'ukuri. Nzi ko hari ico ari ukuri. jag vet att det finns en sanning. Nzi ko urukundo rwawe rudahemuka. Jag vet att din kärlek sviker aldrig. Urukundo rwawe ntirubabaza. Din kärlek sårar aldrig. Urukundo rwawe rwamye ari rwiza kandi ni rwiza n'uno munsi. Din kärlek har alltid varit fin och den är fortfarande fin tills idag. Urukundo rwawe Aime ntirubesha kandi ntirwigirisha. Din kärlek ljuger inte och din kärlek är inte på låtsas. Ndanezerewe cane Jag är jätteglad ko waje mu buzima bwanje. att du är en del av mitt liv. Aime, urukundo rwawe rwanzanye muhira. Aime, urukundo rwawe rwanzanye muhira. Emme, din kärlek har tagit mig hem. Merci beaucoup. Tack så mycket. Jag vill börja med att tacka alla att komma hit idag. Det betyder jättemycket för min familj och för mig också. Ndashaka kubashimira mwese mwashyize ngaha ni iby'agaciro cyane ku bwanje no kuri famiye yanje. Pappa för mig har alltid varit en stark figur i mitt liv. Papa wanje yambereye igicapo cyiza mu buzima bwanje. Han har alltid varit där för mig när jag behövt honom. Yarahabaye igihe cyose ndamukeneye. Och jag har inte ens behövt fråga. Kandi sinari no kumusaba. Varje gång jag behövde hjälp med läxorna. Igihe cyose nkeneye kwamfasha amadevoir. Eller när jag behövde hjälp med skolarbete. Canke ibikorwa byo ku ishuri. Han var alltid där och satt med mig till 9 på eftermiddagen för han skulle jobba. Yarahari akamfasha. Pappa, jag älskar dig så mycket. Ndagukunda cyane. Du har alltid varit där för mig. Warahabaye ku Och jag bwanje. behövde inte ens fråga för att du skulle kunna komma upp till mig. Kandi sinkeneye no kubigusaba kugira ngo uze. Jag är så tacksam över dig och jag är så tacksam att du är i mitt liv. Ndashima ku bwawe, ndashima ko uri mu buzima bwanje. Jag skulle vilja avsluta med att säga att jag på riktigt tror att jag har bästa pappan i hela världen. Nagira ngerageze mvuga yuko by'ukuri nizera yuko mfite umupapa w'igitangaza ku isi yose. Kom på Frank. Först och främst, gud vad kul att se så mycket människor här. Biraryoshe kubona abantu benshi baje uno munsi. Det är så många som inte har träffat varandra på så många år. Hari benshi batari babonanye, haheze imyaka myinshi mutabonana. Och idag så är det någonting som Aime och Paceri har gjort tillsammans. Ibi twabishobojwe nuko Aime na Paceri badukoranije. Om vi kan ge dem en varm applåd. Reka tubakomere amashyi. Jag personligen brukar säga att innan de personligen fick barn var jag testkaninen. Nama ndababwira imbere yuko baronka umwana nabaye ico bagerageza gutesta canke kwigirako iwo bigiyeko. Exactly. Jag har ett minne av Aime. Ndibuka Aime när jag var väldigt ny i Sverige faktiskt. nari nkiri mushasha muri kino gihugu muri Sweden. Jag var ungefär 7 år gammal. Nari mfite imyaka 8. Och då hade han en Mercedes-bil på den tiden, eller hur? Ico gihe wari ufise imodoka ya Mercedes. Och den dagen... Oj, vad gott med tårta. Och då kommer jag ihåg, för att vi bodde i Kristinehamn i Tjogge. På den tiden, Kristinehamn. Och den dagen frågade han mig,
idag är det väldigt mycket människor. Jag kommer ihåg det var han och jag i bilen. Vi två. nibuka twari yarije nawe mu muduga hari abantu benshi icyo gihe N'abarundi benshi bari baje Kristinehamn iyo weekend. Det var många burundi som kom till Kristinehamn just den helgen då. Och då frågade han mig, vet du Chets, det är du som väljer vart festen händer idag. Akambwira ngo niwe uza kubega ingene umunsi mukuru uza kugenda. Och jag var 7 år gammal, jag hade ingen aning vad jag sa. Men jag sa, jag vill att vi ska gå till Jacques och Solange. För på den tiden var jag 7 och Shekina var väldigt liten. Jag älskade henne så mycket. Så att Emma gav mig den friheten den dagen och var så här, du bestämmer vart festen händer. Och med det sagt vill jag säga, Emma, tack så jättemycket för den personen du är. Tack för att du är så härlig och du är så mjuk och du är så trevlig och du är en förebild för väldigt många där ute. Tack så jättemycket till Emmas fru. Utan dig så hade en jättestor del av den här festen också inte blivit av. Och sen vill jag avsluta mina ord att prata till Eugen. Sen vill jag... I did government name. Ja. Må Gud ge er lycka. Må Gud ge er styrka. Ni är fantastiska föräldrar. Det är väldigt många föräldrar idag som har det svårt och ni har gjort ett fantastiskt jobb som har så fina barn. Och jag vill tacka Gud som har gjort att ni är 50 år idag. Det är många som inte har kunnat det. Så må Gud bevara er i 50 år till. Så! Ja. Jag har fått äran att hålla en rolig stund. Så att innan vi äter tårta och sådär, kan jag be våra jubilerer att komma fram? Och låt oss klappa för dem så länge. Roliga grejer till er. Du tog med Melodifestivalen hit. Det blir inte Mello så mycket idag. Och så har jag skrivit ut 2 stycken. Det här är till dig för Emme. Och det här är till dig för Eugen. Så jag ska förklara hur det här ska gå. Så jag kommer ställa de frågor. Och jag ska se vem som känner vem bäst. Så om jag säger vem är mest lat, om bägge tycker att det är Eugen. Ndababaza ikibazo nshobora kubaza ni kimwe ninde muri mwebwe afise ubunebwe bwinshi kurusha uwundi ubonye ko ari Eugene acaduzi Så ni får samarbeta mycket. Så om ni inte håller med, vi läser något. Eller hur? Ja. Så vem är mest morgontrött av er två? Ninda warushe mu gitondo muri hagati ya mwe babiri. Ninda rushe cyane mu gitondo. Är det Emme? Du är morgonmänniska. Emme abyuka kare mu gitondo kare. Men då är du morgontrött då. Ni wowe na wamurushe mu gitondo misi yose. Abyuka kare gose. Okej. Vem är mest envis? Ninde ari envis ni mofa. Envis. Stubborn. Envis ninde ari ninde ari stubborn. Hans dotter också säger. Aha, ninde ari shikwa rimenetse mu kirundi cyo kundi. Bavuga gute mu kirundi? På negativt sätt.
Vi låter det vara. Vi låter vara. Okej. Vem lagar bäst mat? Ninde ateka ivyo kurya vyiza cane kurusha uwundi. Absolut, det är sken här. Tjejer. Baza hariya barakubwira. Men du måste ju samarbeta här tycker jag. Muteze gukora. Det är med. Eme niwe ateka ivyo kurya vyiza. Vad säger frugorna? Abagore mu muziki. Aca bagwana hariya. Ninde avuga kuri telefone cyane. Vem pratar i telefon längst av alla? Det är två. Pacheri hörde jag. Jag pratar knappt i telefon. Sinigera kuja ku telefoni ragazzi wanje. Publiken får hjälpa till också. Murashobora gufasha mwe mubazi. Ninde avuga ku telefone cyane hagati y'ababiri. Eugene. Emme. Ja. Vad säger frugorna? Vem pratar mest? Vem? Pacheri. Okej, ja det är du det. Ja, det är du. Vem klagar på ryggont? Ninde amavuga ndabara mu mugongo. Mest av er. Ja. Vem tror ni var snyggast på 90-talet? Ninde muri babiri yari mwiza cyane muri Lesane Nonance. Ninde muri bo yari mwiza kurusha uwundi muri Lesane Nonance. Vad säger publiken? Och vad gick i publik? Båda säger vissa. Vad säger den här sidan? Kuri no ruce muvuze ninde yari mwiza kurusha uwundi muri Lesane Nonance. Emme. Aho hambere hahise. Jäklarna spektakel vilket jag säger precis. Emme hade show på olika show i det området där vi bodde. Vem är bäst på att hålla hemligheter? Ninde agumana ibanga kurusha uwundi. Och det kan vara vad som helst. Bishobora kuba ibanga ryari ryo ryose. Nej, Claro. det vet ni inte. Pass. Ninde i vackra kärn. Vem glömmer mest av er alla? Pacheri glömmer mest av alla. Nej, jag tror Emme. Vad tror ni? Emme? Hailey säger pappa. Pappa. Är det emot till mig hela tiden? All right. Jag har frågat chatt. Och chatt frågar ju lite svåra frågor. Nabajije chat GPT kugira ngo nke inyishu nga ibibazo byayo biragoye rimwe na rimwe. Och ni får faktiskt svara på den här frågan. Mutegerezwa kwishura kuri kino kibazo. Vem är mest snålast? Ninde mugumu cyane kurusha uwundi. Ninde ari mugumu muri mwebwe babiri. Det blir Emme. Uyo ni Emme. Kirazira bura kuvuga. Jag får inte röra Totalt. Och sista frågan ikibazo cya nyuma innan vi lämnar till tårtan. mbere ko dufungura iyo gato. Och då får ni samarbeta här. Publiken, ni får inte hjälpa dem. Murakorana publiken naco muza gukora. Ni ska få en kuggfråga. Ikibazo gikomeye. Och då är frågan till er båda är hur många månader har 28 dagar? Nukuhe kwezi kufise iminsi 28. Börja till Pacheri. Vilken månad har 28 dagar? Nukuhe kwezi ku mwaka ufise iminsi 28. Ja, det var i april. Ja. Alla månader har 28 dagar. Och det var rätt hörni. En stor applåd till jubileerna! Ja, men jag fyller 28 april. 28. Tack så jättemycket och vi får se. Jag ska spela den här låten. Nog framförallt för att mamma frågade att jag skulle spela någonting. Och det här var typ det enda jag tänkte, ja men det här kan jag utan till. Ndagirandirimba indirimbo kuko mama yarisabye kuyiririmba na cyane cyane ko yari indirimbo nzi kandi nshobora kuririmba neza.
Så om vi är lite fel nu så blir inte för arga, för jag är lite nervös, men det ska gå bra. Mbabarire kuko ndi un peu nerveuse nimba munza kubona yuko ijwi ridasohoka neza. Okej. Merci beaucoup Hailey. Tack så mycket. Tack så mycket, tack så mycket. Grattis igen pappa Titi. Oj, ja, det var allt från mig. Tack så mycket. Urakoze cyane. Felicitations kandi kuri papa na papa Titi. Paceri na Aime mwese ko mwatoye ahari mukamutera akamo. Att ni har kunnat nå var och en och informera kontakter. Kandi murabona babitavye. Och som ni har sett och har tackat ja till inbjudan. Bikaba vyerekana ko bafise ku mutima cyane. Och det är ett bevis att de håller er i era hjärtan. I deras hjärtan. Mwatuzimanye. Vi har fått något att dricka. Twashimye. Vi tackar er. Ariko murabizi mu Burundi wacu. Men ni vet i vår kultur. Umuntu agiye atongeje. Om man inte ber om att få mer. Bavuga ko atashimye. Så man tror att man har inte gett sig. Murabona mwe mwaje urubanza atagumuzi. Så ni visste inte om att det skulle firas. Ako bashingana abamumenyeye. Men nu eftersom ni vet vad som händer. Murabe ngene ibintu bigenda. Så ni får göra något. Mukamba kambe rero urubanza mwarumenye. Så nu vet ni att vi firar er. Emena Paceri batwakire. Emena Paceri ni ska fylla våra glas. Abafasura naho bari bagerageje ibitari bike. Och era fruar, de har gjort det bästa. Bakorere mu ngata. Så ni får ta över. Aba mutwakire dusubire. Och ni ska ge oss lite mer att dricka. Zo kuvaga twivuga amazina tuvuga tuti. Så att när det blir dags att gå hem. Emena Paceri igice cy'injana bagikwije. Att vi ska säga att vi har verkligen firat Emena Paceri när de fyller en halv cykel. Naho twamaze kubimotera byari birashika neza mugabo tuza kubera ngazo ndavuga tuti cyari ibyo bayikwije. Ja, vi har kommit till kännedom att vi fyller 50, men nu vill vi verkligen fira en uppleva det. Ntiriwe rero ndabarambira. Så utan att prata mer. Paceri na Aime. Paceri och Aime. Kw'izina ry'iwanje n'iryo abakunzi mufise. I mitt namn och alla som älskar er. Turabifurije kuramba. Vi önskar er ett långt liv. Murambe, mukomere. Men leva länge och friska. Abafastor nabo nyene bateguye uyu munsi mukuru. Och era fruar som har förberett festen. Twagira tubashimire cyane. Vi tackar dem. Tubatera intege. Och uppmuntra dem. N'abafasoni bakoze igikorwa gikomeye kugira twese dukora neza. De har gjort något stort för att samla oss allihopa här. Imana ibahezagire. Och Gud välsigna er. Fira våran fina Sean där nere. Sean Jörgensson. Evigt ung. Så jag ska inte bli så långrandig. Vi tänkte låta sången och få tala för sig själv. Så att om man kunde vara med och dansa lite för Sean i ett par minuter. För att fira Sean. Så det här är för dig Sean. Vi älskar dig. Du är våran etta, utan Jean är livet inget att ha. Han är en blå.
serviteur. Merci d'être notre meilleur collaborateur. Merci d'être notre meilleur collaborateur. Gratis Nano, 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 nano. Ja, du vet! Tack så mycket! Tack så hemskt mycket! Tack själv! Tusen tack! Det var fantastiskt! Tack så mycket! Murashobora kwicara. Go sit. Everyone. Turabaramukije mwese. For those who don't know us, my name is Tracy. This is my sister Krista. Utanzi nitwa Tracy, uri mushiki wa mutoyi wanje. We are the nieces of one of the incredible men that we're celebrating tonight, Amen. Turabani Yesu ba Aime, umwe mu bo turiko turahimbaza kuri uno munsi. And before we begin, I want to share a thought. Imbere yuko tutangura nagira mvuga akantu gato. We are so used to saving our most beautiful words for later. Kenshi turakunda gufata amajambo meza tukayavuga ku munsi wa nyuma w'umuntu wo kubaho. For moments of goodbye, for times when someone is no longer here to hear them. Ingene tukabibwira umuntu atakiri hagati yacu. We bring flowers, we speak softly, we say everything we wish we had said before. Turagura amashugwe tukavuga ibintu byose twari twifuza kuvuga mu gihe abantu bakiri bazima. But what if we didn't wait? None kubera iki turindira gushika ico gihe? What if we give people their flowers while they still could smell them? Ni gute tutoha abantu amajambo amashugwe mu mwanya bagishobora kumva akamoto k'amashugwe? While they can still laugh with us, while they could still pretend that they're not getting older. Mu gihe bakiri kumwe natwe, mu gihe bagishobora gutwengana hamwe natwe. So today, that's what we want to do. Uyu munsi nibyo tugomba gukora. Today we celebrate you, not quietly, not later, but now. Uyu munsi tugomba kubahimbaza atari uko dutekereje, muga tugomba kubikora muri kano kanya tubahimbaye. Dear uncle, 50 years is a beautiful milestone. And let's be honest, you make 50 look good. We're still trying to figure out what the secret is. But we hope it's good genes and that we inherited them. Onke wacu turagushima 50 usa neza. Tugomba kumenya sekri yari ariko twizera yuko biri mu majene yacu kandi bitwereka yuko natwe dusicizere ko tuzoba dusa neza mu gihe tuzoba tungana nkabo. A life filled with moments, lessons, laughter, and moments that have shaped you in ways words can't always capture. Ubuzima bwawe bwaranzwe no kunezerwa n'ibintu bitandukanye bitumye uba icuru uyu munsi. But what we can say is this: you are strong, you are kind, and you are deeply devoted to the people that you love. Ico dushobora kukubwira kuri ubuzima bwawe nuko uri umuntu umwana mwiza ufise umutima mwiza kandi witanga ku bantu ukunda. And speaking of love, we can't talk about you without talking about the beautiful family that you built. Turiko turavuga urukundo nitworeka kuvuga umuryango wawe mwiza cyane wuzuye mu rukundo. To your wife, your partner, your support system, your person, thank you for standing beside him, for loving him, and for being such an important part of his life. Ku mugore wawe turagushima cyane ko uri umuntu akomeye mu buzima bwiwe ko wamufashe ukamusipotinga mu buzima bwiwe bwose. And to your children, you are a reflection of this man. And if that says anything, it says everything. The love in your family is something we all see. And something we all admire. We also want to take a moment to acknowledge someone who is not physically with us today. Your sister, our mother. She's not just part of your past. She's part of who you are.
The bond you shared, the love you carried for each other, it didn't disappear. It transformed. Urukundo mwari mufataniye ntigwatakaye ariko rwahindukiye rugira iyindi ntumbero. It lives on in you. Urukundo rubandanya ruba muri wewe. In the way you show up for your family, in the warmth you bring into our lives, and in the love that continues to surround you today. Ku buryo utwereka urukundo ku rukundo utwereka kuri Charlotte uduha bitwereka yuko urukundo rufite mama wacu rukibandanya ruri muri wewe. The way you have carried yourself through loss, with strength, with grace, with resilience, is something not everyone can do. And the strength has never go unnoticed. Ingomezi werekanye mu gihe wari warabuze uwo muvukana ni ikintu byatubereye icigwa kuri twebwe kandi ni ikintu twama twigira ko buri munsi. You've continued to be there for us, to support us, to guide us, and to remind us what it means to keep going and when life is not easy. Wanutwereka ingene bimeze kukwamaho wizera naho ubuzima butoroshe n'ibintu bidasa nk'uko umuntu yifuza. And also to remind us that no matter how serious life gets, there's always room for a good laugh. Because if there's one thing about you, it's that you bring light into every room you walk into. Waratwigishije yuko naho ubuzima bwoba bukomeye rwose cyangwa uri kuraca mu bigoye hariho ikibanza cyo kwa mutwenga cyo kwerekana urukundo na kindness ku bantu uri kumwe nawe. Ivyo byarabitweretse mu bugingo bwacu. You've given so much of yourself to the people around you, and today is about giving just a little of that love back to you. Wareretse urukundo rwinshi ku bantu bari ruhande yawe uyu munsi n'umwanya tugomba kukwereka urukundo. They say life begins at 50, and honestly, I think they are right. Baravuga ko ubuzima butangura ukujije imyaka 50 by'ukuri numva ko bavugisha ukuri. Because this is a chapter where you get to enjoy, to reflect, and maybe start forgetting names, but we'll forgive you for that. Uyu n'umwanya utanguye kunezerwa ubuzima bishobora gushika ukibagira n'amazina y'abantu ariko tuzokubabarira ko wibagiye amazina y'abantu. So today we celebrate everything that makes you you. Uyu munsi turahimbaza Imana ku bugingo kuri ico cyose cyatumye wowe uba icuri uno munsi. The joy, the strength, the love, and even the challenges that have shaped your journey. Umunezero ubuzima buba bugoye cyangwa bworoshe waciyemo ivyo byose turabishima Imana. And we honor the kind of love that have never fades, the kind that stays with us always. Turashima Imana ku rukundo wamutwereka buri munsi buri gihe. Dear Uncle, we are so proud of you, and we are so grateful to have you in our lives. And because we spoke about not waiting, we didn't want today to be the only moment that you hear these words. So we created something for you. Oncle wacu tugomba tubwire ko tugukunda, twagira tubwire ko tukunezerewe. Uyu munsi twari ikintu twagira dukore twakreye ikintu kiri special kuri wewe. We created a book, not just a book, but a collection of moments, of memories, of love. And tonight I want to invite everyone here to take a photo with him, to write something, anything, a memory, a wish, a message. Twakreye igitabo umuntu wese ari ngaha twifuze yuko imbere yuko ugenda wifotoze wandika akajambo ku buzima bwabo bwa image amwe kugira bibe muri memoire yabo ubuzima budahera. All the beautiful words you would want him to know now, while he can still read them, while he can still feel them, while he's still right here with us. Umwandikira amajambo yose wifuza. And we're asking everyone to take a picture with our dear uncle, and you can stick it inside the book and write a beautiful message for him. Thank you so much. Kizoba kiri hajya mu bwinjiriro ushaka wese afata ifoto ari kumwe na Aime amawandike n'amajambo meza muri ico gitabo.
murakoze rwose. Wiganye kera ngo tagenda mu mahanga dukarisha ubwenge sinzi ko ari ubusweda cyangwa ubuswize sinzi ko ari poronye cyangwa koroye sinzi ko ari obanje cyangwa rodanje sinzi ko ari ubudage cyangwa oranje sinzi ko ari irlande cyangwa oranje sinzi ko ari maroke cyangwa mayoke sinzi ko ari irake cyangwa irane sinzi ko ari omani cyangwa yemene sinzi ko ari katare cyangwa dakare vaya ari kirene cyangwa palestine ngo zoba yarapfuye reka sinzi yageze no bazote bazoza Tanaribiza umugenzi ndemera rwose yari umugenzi wanjye yumva gutama mu nyuma atabona ko ubuzima ari kigoye bacamanuka mu gisagara kuba gitorire ndacafikira mu gikona akora mu kibenga namuhitanye kare tugende gutamba turwana gahungu rwana yerize buhimba neza yewe ibiriro byanjye biri mu gikoni reka sinjya gutamba kuko nsigaye mu mbabura numviriza se muhungu je nkuremeje igikurusu kwiga canke guteka imana yaraduhaye ingabirano nyinshi arabakorera mu biro twita abashefu abarima borora twita abatunzi abakorera mu gikoni twita ababoyi bene abaturerera abana twita abayaya nimba umwuga wawe ari uwo gukinjika ugashira mu bwitonzi ukazungagiza imbabura igateba igashuha ugatonora igitoke watoye n'ibiharage ugasekura izo zombe wakoze n'isosi sawa bujyana nyoko bujya hajya kumuhingamo ngo ni wowe naronderana ya mafaranga leta yatwemerera ninayabona kuri konte ndakongera bitanu kumwe muri aha ngo hirya no hino ubu naho ndababwire mubona ntamba jewe sinorohewe nteye akagunge n'abakunze umurondo yitwa muhorakenge ndamwandika ibiteko ntitubabona mukuru n'abagasubiza irindi ntivuga ko yabishoze mu nyuma mbona irindi rivuga ko yaratowe narababaye nirugusize okira ntahangwa mwiza niruguhange okira namanda kandi niruguhane mushatse je mundahiza kwizina rya data imana yaturemye benirindi rya yezu umwana w'ikinege na mutima mweranda bikira mariya mawe nanje gaburiyeri n'amata yo mweranda niye n'impundu ngomereza nombe hajya nari kurindira mugabo biranga kandi nari kubandanya muga n'ibikunda ubwije bugira nabi bantu muraha ababyeyi bavuze ngo nteri iyo mundu mu muryango basabye ngo nkeniri iyo mundu abakundi basabye ngo nteri iyo mundu none ndayemeye kw'izina ry'abaraha kw'izina ry'umuryango kw'izina ry'uwabyaye kw'izina ry'uwagabanya n'imbere zaraje Ego nshuti bagenzi mukoraniye hano nitugira amahoro Fred, älskade. Vi önskar dig en fin födelsedag. Du och din vän Pacheri. Det är något underbart för oss att vara här. Efter så många år vi inte har träffats. Det var hemligt. Även några rakade. Jag råkade säga det. Mina döttrar har sagt det. De har sagt det mesta i deras tal.
Om jag representerar min familj. Och det var din syster. Jag är jätteglad att se er igen. Och så min svärmor som jag hade sett sist i 93. Många från Ngagara. Jag är därifrån också. Jag har inte suttit där vi brukade sitta. Men jag har sett några som vi lekte fotboll tillsammans. Och vi sprang tillsammans. Allt detta bevisar hur vi lever tillsammans med andra. Och det finns någonting ni har det i blodet, för din syster också. Hon var en som samlade familjer. Och för oss att vara här, vi tackar Gud. Du har sett dina systers döttrar. Nästa gång de ska åka tillbaka till Nederländerna, de ska berätta att vi har sett vår bror. Och mina barn. Jag gratulerar er. Och Gud välsignar er. Och ge er ännu. noherezahe biragoye gufata ijambo mu rubanza wajemo utaruzi atari ijambo wateguye mugabo turagerageza. Var ska man börja och var ska man sluta? Det är svårt att hålla tal om man inte visste att man skulle hålla tal, så jag har inte förberett någonting. Ubwa mbere na mbere nagomba gushimira umwe wese ari ngaha ku giti ciwe. Så jag vill först och främst tacka var och en av er som är här idag. N'urukundo mwatweretse biradushitse ku mutima, turabonye yuko turi ku mitima yanyu. Jag har visat oss kärleken och visat att ni har oss i era hjärta. Muri icambere nagomba gushimira Imana cyane yatugejeje kuri uno munsi, yatugejeje kuri ino myaka tugezeko. Först och främst vill jag tacka Gud för att han låtit oss leva så här länge och kunna fira 50 år. Det är bara Guds nåd. Nta bubasha burimo iyo hatabamo ukuboko kw'Imana kugira tugere kuri uno munsi. Verkligen att vi har sett Guds hand verka i våra liv, att kunna nå den här dagen, det är tack vare Gud. Twaciye muri byinshi. Han har gått igenom en hel del. Vi har alltid sett Guds hand verka i våra liv. Den andra som jag vill säga. Tack så mycket min fru. Det är svårt att tacka dig och hitta rätt ord för att tacka dig. Alla de här åren vi har varit tillsammans, det är väldigt många år. Vi träffades första gången 2002. När jag kom på besök i Laxå. ndabonye umuntu ashaka umutima. Sen den dagen har jag sett att jag har träffat någon som verkligen har berört mitt hjärta. Mu buzima barimo twese igice cy'ubuzima bwanje narakubonye hafi yanjye. Det livet jag lever nu, nästan halva mitt liv har jag sett dig nära mig. Warambaye hafi yanjye mu bibi, warambaye hafi yanjye mu byiza.
Du har varit nära mig i det goda och svåra stunder också. warambaye hafi yanjye kuba uri umwe wakunze umuryango wanjye cyane rwose. Du har älskat min familj så mycket. Ni ibintu by'agaciro. Det är något som är värdefullt för mig. Bitagira ubwenge yobyexplica. Man saknar ord hur man skulle beskriva detta. Ndagushimira cyane n'ingene nakigoro wagize kugira ngo runo rubanza rube. Jag tackar dig så mycket för allt som du har gjort för den här dagen ska äga rum. Ntibyari byoroshye kubikora uri wenyine. Det var inte lätt att göra allt det där själv. Mugabo waragerageje. Men du har gjort ditt bästa. Kandi kugerageza gusa twishimye twabonye igikorwa wakoze ni igikorwa simbona ngene gisigura mwaritanze cyane rwose ndabishimiye cyane rwose byo ku mutima. Vi är väldigt överlyckliga att kunna se den här dagen med allt det här som ni har förberett. Så tacksamma hjärta. Nkiza ngaha narinzi ko batubwiye ko tuje ngo mu rubanza rwa Nancy. Men jag klev in här så trodde jag att vi skulle komma till Nancys kalas. Mugabo rero uko iminsi igenda nkabona muhira madamu asamakoze menshi. Och hemma så såg jag att du hade väldigt mycket att göra. Nkabona n'umuhaguma agenda nkaba narinzi mu bisanzwe ari umuntu akunda muhira ndabona akunda muhira nkawe. Du åkte iväg en hel del fast jag vet att du gillar att vara hemma och ta det lugnt hemma annars. Mugabo nkabona amakose abaye menshi bitanga kuntera makenga. Men helt plötsligt så såg jag att du åkte en hel del från hemmet och bara blev lite orolig då. Naguma mfise imitima yose ibiri none ariko hari ibiki ariko ipasiki. Jag tänkte vad är det som pågår egentligen? Mugabo byarananiye gutora ibyarivyo. Men det var omöjligt att lista ut att det skulle vara den här dagen vi förberedde. Ivyo binyereka ubutwari ufise. Det visar mig hur modig du är, den frimodigheten du har. N'umutima ufise ku buzima bwanje. Och det hjärtat du har för mig och för vår familj och för mitt liv. Waranyeretse ko ataco utokora kugira ngo nezerwe. Du har visat att du kan vända på varenda sten så att jag kan bli lycklig. Warakoze kandi ndagukunda cyane. Tack så mycket. Tack så mycket. Uzokoma uri umutima wanje. Du kommer alltid vara i mitt hjärta. Wampaye n'abana beza. Du har fått så vackra barn. Ndagushimiye cyane rwose. Jag tackar Gud för dig. Ijambo rigira gatatu. Det tredje jag vill säga. Nagira nshimire famille yanje. Jag vill tacka min familj. N'umuryango muniniya mugabo ntibabashije gushika ngaha hose. En stor familj, alla har inte kunnat vara där. Umuntu ufite umutima cyane ashaka gushimira umwuka wanje. Jag har någon som jag har i mitt hjärta som verkligen vill tacka så mycket. Yarabaye mu buzima bwanjye cyane rwose. Som har funnits i mitt liv under en lång period. N'umuntu kimansire. Någon som har inspirerat mig otroligt mycket. N'umuntu yarigishije ubuzima. Någon som har lärt mig allt om livet. Nej, yakwebwenge twako turagira ingene bakoresha amahera mu bantu babigishije. Och just den här frågan om vem som var snålast, det var han som lärde mig att vara snål, om man får säga så. Nagomba kumushimira cyane rwose. Även om han inte är här så vill jag tacka honom så mycket. Nkamushimira ku bikorwa yakoreye mu bugingo bwanje. Och allt han har gjort i mitt liv. Undi muntu nashaka gushimira ni mama Sonia. Jag vill tacka också min svärmor, Sonias mamma. Vad ska jag säga och vad ska jag inte säga om dig i våra liv? Yaratwaye hafi mu bugingo bwacu bwose. Du har varit nära oss varje steg vi har tagit. Mu bibi, mu byiza. I svåra stunder men också stunder av glädje. Ni umubyeyi w'agaciro mu bugingo bwacu. Du är värdefull i våra liv. Umazimana iguhe urambe umane natwe. Jag ber att Gud ska ge dig ett långt liv så du kan fortsätta vara nära oss. Yakabarangiza ko ndetse n'undi mubyeyi ngaha mama Martine. Jag har också en annan mamma här, Martins mamma. Umubyeyi nawe mubaha. Jag hedrar henne och respekterar henne. Nawe nyine yatureze. Hon har tagit hand om oss. Yatweretse inzira.
Hon har visat oss en väg. Ndibuka tuko turazana Paceri tuvuye i Burundi. Jag vet när vi kom till Sverige tillsammans med Paceri. Yaraduherekeje kuri aeroport. Vi följde oss ända till flygplatsen. Det var hårt. Adufata twenda Paceri. Och du tog mig och Paceri. Muri aeroport. Umunsi tugende gusamara hariya. Och så vi måste vara fokuserade när ni åker dit. Ngo kandi no mu nzira hose ntimusamare. Och det ska inte vara något som distraherar. Twabona ko turi abantu bakuze dushobora kujya gusamara. Ngo twari muri kuri aeroport. Aradukarira cyane gose. Nagomba kubigushimira cyane gose. Du tog oss på sidan och gav oss råd för resan. Och vi tackar dig för det. Impanuro waduhaye twarayigendeye. Det du har sagt till oss, vi har följt dina råd. Undi muntu nashaka gushimira ni famiye nziza uyu rero dufite amateka menshi. Den här killen, vi har en lång historia tillsammans. Uyu ndi pare wiwe wa mariage. Jag är västman på hans bröllop. Mu myaka yose maze ngaha twaramanye. Imyaka muwati y'ubuzima bwacu bwose tuyimaze turi kumwe ngaha tubana. Halva våra liv har vi levt tillsammans här i detta land. Ibintu byose tuba turi kumwe. Vi har gjort mycket tillsammans. N'umuhungu wanje, ndamwita umuhungu wanje. Jag kallar honom min son. Det är min son. Ungefär som min son. Ndamushimira cyane kubera nawe waraje mu buzima bwacu muri vi yacu. Tackar Gud för att du finns i våra liv. Ja, tubandanye dufise ubumwe hagati yacu. Låt oss fortsätta och våra frid och få fortsätta regera i våra familj. Natwe tuzobandanya tubaba hafi. Och vi kommer att vara nära. Ubwa nyuma nagomba no gushimira abana banje. Sist men inte minst vill jag tacka mina barn. Och Isaac. Jag vill tacka er. Jättemycket. Ni är duktiga barn. Barn som man kan önska. Ni är otroligt mycket. Ni visar kärlek till oss, till mig. Ni har full respekt till mig, till mamma. Ni är otroligt duktiga barn som man kan önska. Gud välsigne er. Merci. Tack så mycket. We gon' celebrate and party with you. Come on now. Let's all celebrate and have a good time. Yeah, yeah. We gon' celebrate and have a good time. It's time to come together. It's up to you. Skål, prinsessan. Och då ser vi Lauritano, tugire skål. Och då skålar tillsammans. Skål. Och då ser vi Lauritano. Gaia med Paceri. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Mungu ndo mtaalamu wa kumechisha, ndo maana kamua kunipa wewe, ona tulivyometisha. Mungu fundi dongo kalifinyanga, mzuri hauna mabebe.